Hej! Imorgon möter jag Christian Ulander från Liberalerna i en debatt i Kristianstad. Det är en debatt som handlar om Sveriges framtid och hur vi vill utveckla vårt samhälle. Jag kan idag konstatera att Sverige är ett kluvet land, kluvet mellan invandrare och svenskar, mellan stad och land, mellan äldre och yngre. Där gängkriminalitet, gruppvåldtäkter, våldtäkter, mord, rån, misshandel tillhör vardagen. Där vi ser hur poliser attackeras i sina hem och där vi ser bilbränder i en omfattande skala. Ansvaret bakom den här samhällsutvecklingen vilar ytterst på de övriga 7 riksdagspartierna, den så kallade sjuklövern, som unisont varit överens om den här utvecklingen och män med små nyansskillnader. Mitt Sverige präglas istället av ett sammanhållet land med ökad tillit och samhörighet som en förutsättning för att man ska också kunna bygga ett starkt socialt kapital och därigenom fortsätta bygga ut vår välfärd. Därför att utan ett socialt kapital så kommer vi inte heller ha ett välfärdssamhälle. Jag vill säga ett samhälle där man får sjukvård och man får den i rätt tid när man behöver det. Jag vill säga ett samhälle där man får en utbildning i världsklass och där man får den trygghet som man är berättigad till som medborgare. Där rättssystemet och de rättsvårdande instanserna har de resurser och befogenheter som behövs för att komma till rätta med otryggheten. Ett samhälle där vi har en låg arbetslöshet genom att vi har satsat på rätt arbetsmarknadspolitiska åtgärder. Framförallt småföretagen där vi ser framtidens arbetstillfällen skapas. Och därigenom skapa trygghet för människor att de också har ett arbete att gå till. Ett samhälle där man vet att man på ålderns höst blir väl omhändertagen. Där vi tar hand om de som har byggt upp vårt Sverige. Ett samhälle där svenska folket är herre sitt eget hus och vi bestämmer vårt lands framtid. Inte som idag, när det är EU och byråkrater i EU som är så långt ifrån folkvalda som möjligt som sitter och bestämmer över oss. Visste du för övrigt att över 60% av de beslut vi fattar här i kommunfullmäktige i Kristianstad kommer från EU. Över 50% av de beslut vi fattar i riksdagen påverkas av EU, men likaså i landstingen. Så får det inte gå till. I Sverige ska svenska folket bestämma. Och det är därför också vi är kritiska till den överstatlighet. Och den debatt som kommer äga rum mellan mig och Christian Ulander imorgon kommer att åskådliggöra de stora skillnader som finns mellan oss och Liberalerna som vurmar för det här med överstatlighet, där svenska folket ska fronta oss större och större möjligheter att påverka. Där Liberalerna tror sig vara bättre vetande. Därför är det viktigt att ha den här debatten. Och därför så hoppas jag också att du kommer till Lilla Torg imorgon 11.30 efter att Jimmy Åkesson har hållit sitt tal. Då ses vi där. Trevlig kväll!